8 mars ska jag fightas i London. Kommer bli en riktig höjdare. Precis som i fighten mot Jones så förväntar jag mig tusentals fans som kommer till London och supportar mig. Det kommer att kännas som jag fightas på hemmaplan när jag besegrar Jimmy Manova. Gå in på taylorevents.se och boka biljetterna. Budo och Fitness Store. Allt för din träning. Hi, I'm Bruce Buffer, your voice of the UFC Octagon, and you're watching FightPlay.tv. Fighting out of Copenhagen, Denmark, here is Mats Nilsson! Mats Nilsson är en skön snubbe som är rätt så sorglös och duktig på att planera och tycker om att laga mat. Kampsporten, egentligen ett sammanträffande bara, en kompis hemma på gatan. Efter någon kampsports, eller vad säger jag, efter någon fotbollsmatch började prata om ljud och strypningar. Så tänkte, det lät inte så dumt. Så fram ett par mjukisbyxor upp och testar. Sen var jag hooked. Samtliga domare dömer den här matchen 30-27. Till vinnaren Tor Troell! Vi som har elitambitioner, vi tävlar för att vinna. Och vinner man inte så är det jobbigt. Och det här var, Tor var liksom bättre. Jag hade ingenting att skylla på. Det fanns inga ursäkter. Han var bara jävligt bra. Och jag mådde hemskt. Jag satt med en handduk över huvudet och grät i omklädningsrummet. Så det är väl svar på frågan. Opportunity for the finish perhaps. However, he's going about his work like a consummate professional. Not overcommitting himself. Sutherland, he knows he's very tough and durable. But he's got to do something here to stop taking this punishment, or Mark Goddard will be taking a closer look. Credit to Sutherland. That is enough for Mark Goddard. It is all over. Mats Nilsson with a massive statement victory. Gameplanen mot Sutherland, det var väl lite grann att inte fastna för mycket. Han lägger inget högt tempo själv. Han är ju ganska gammal faktiskt. Och sliten, han har gått mycket matcher, utan han väntar, han pacear sig själv, tar sin tid, och sen när han får läge så smiter han in en armbåge som skakar om folk, och så liksom jobbar han sig in i matchen. Så ligga på, släppa, ligga på, släppa, och pressa vid rätt tillfälle. Jag tyckte jag lyckades hyfsat, och att jag framstår som matematisk, om du nu uppfattade så i den matchen, så tror jag att mycket av det kan bero på att han kanske är lite mer motsatsen. Går mer på känsla och svingar loss lite när det passar. Det var en prestation som jag var nöjd med. Och som jag tyckte liksom att såg man till den matchen så skulle jag liksom kunna få möjligheten. Men det var inte så länge sedan jag förlorade. Det blev min andra raka vinst efter en förlust. Jag hade väl nog lite grann räknat med att jag skulle behöva 3 vinster innan de ringde. Ett telefonsamtal som jag ringde upp, jag hade ett missat från min manager, så jag satt ute i bilen här på parkeringen och ringde, och då sa han att jag kan bara prata i 30 sekunder, sen ringer jag upp igen om en timme. Men UFC har ringt och de vill att de möter Luke Barnett i London den 8 mars. Så ja, men vi hörs om en timme, hej. Och det var ju en speciell upplevelse, och jag hann väl köra bort till snabbköpet innan jag hade smält och kunde ringa frun, och hon skrek rakt ut i luften, och då började liksom den glädjen komma. Men sen kommer ju fokuset, eftersom jag fick en match med detsamma. Greg doesn't sense about it too. Oh, Greg shook, stiff jab shook him. Greg's legs have gone to jelly. He's gone down, that's it, it's all over. What a win by Luke Barnett. Han verkar rätt så bekväm stående, jobbar bara med jabben. Han blir liksom inte ivrig, han utnyttjar sin räckvidd. Det är inte för långa kombinationer, utan 2-3 slag och så sticker han. Och det är såklart en utmaning. Och sen han verkar hyfsat vettig ändå. Kanske lite för förtjust i att synas, kan jag tycka. Men det får vi stå för honom. Generellt sett, jag gillar väl att få en 8 veckors riktigt, riktigt fokuserad träning. Sen får man hålla sig för mig åt dem, men just inför match. Fokus på fysen de första 4 gör det jobbiga, tunga, en del teknikinlärning, och sen fokusera på sparring 4 veckor efter det. Inför denna matchen, jag jobbar deltid.
Och inför denna så har jag faktiskt tagit tjänstledigt hela februari för att riktigt kunna fokusera och träna. Jag kan liksom inte leva med, oavsett vad som händer något den här, så måste jag veta att jag har gjort allt jag kan för att gå segrande med. Ja, jo, alltså själv, ja, mer uppmärksamhet, absolut. Ni sitter här idag liksom. Hade ni kanske gjort det nu, det vet jag inte. Men nej, alltså mer uppmärksamhet och så här, och jag hoppas väl att det ska kunna ge bidra till en liten annan försörjning inom idrotten också, även om inte det har lossnat än, så kanske efter den första framgångsrik match så. Alltså jag är inte jättevan vid hemmaplan. Den närmaste jag kommit till hemmaplan är i Göteborg. Jag har haft fint stöd där. Det ska jag inte. Det är jag oerhört tacksam för. Men nej, pressen ligger på luk. Obesegrad. Familj, släktingar, vänner. Det kommer kanske jag också ha på arenan. Men för honom så är det någonting annat. Och jag har ingenting emot att vara lite utbördad bortafajt. Jag kan tvärtom uppskatta det lite grann. Alltså jag tror ju, ganska väntat så kommer det väl bli ett krig om räckvidden. Oavsett vad jag önskar göra, om det slår honom på munnen eller brottar ner honom, så måste jag komma innanför hans enorma räckvidd. Jag tror visserligen inte han har så långa armar som hans längd kanske egentligen antyder att han borde ha. Men de är långa, icke desto mindre, och långa ben. Så jag tror det kommer vara lite avgörande vem som lyckas styra det. Och hur den slutar, jag tränar ju för att vinna. Och jag tror det är dags för Luke att förlora. Nollor ska spräckas, så enkelt är det. Alltså jag kan ju inte sitta och säga att någon förlorar. Men det hoppas jag verkligen heller inte. Tuffa matchningar båda två. Illy lite grann i samma sitt som mig. Har samma preferens, tycker om att komma in på livet på folk och möter en... En kille som är lite gänglig och lång. Skulle kunna tänka mig en liknande matchbild som min egen. Men han är så brottningsstark så Illy reder ut det. Och Alex är nivå bättre än Jimmy faktiskt. Få ihop det livet med familj och UFC-fighter, frågar du. Ja. Det är inte skitenkelt. Ja. Det är eller... Egentligen är det rätt så enkelt. Det är en grundprincip som heter happy wife, happy life. Och så är det lite grann. Sen är det skitjobbigt att packa väskan när man precis har kommit hem och lekt lite med dottern. Och så går man så här då, så stänger man dörren och så hör man hon gråter. Det är jobbigt. Så man behöver rätt så mycket styrka själv. Man behöver göra det mesta av den tiden man har tillsammans med sina barn, eller sitt barn som det är i mitt fall. Och sen så behöver man en fru som förstår och stöttar och supportar, och som nu när det blir så intensivt information kan säga att det är en någorlunda övergående fas, så ta ett litet extra ansvar och bära lite mer av hushållsbördan. Men prio ett är att hålla henne nöjd och så göra det mesta av tiden som jag har tillsammans med min dotter. Idag lärde jag henne att lägga klossar i sådana här cirklar och fyrkanter. Och då blir man mäkta stolt liksom. Det är kvalitet istället för att man ligger och glor på tv eller någonting. Så verkligen göra saker tror jag är viktigt. Där har du det. Ja, vem ska jag då ta? Ett stort tack till alla som hjälper mig. Jag har många. Och med risk för att glömma någon så nämner jag ingen. Och nu stod suflören här och sa ett stort tack till Fightplay också. Jag uppskattar alla som uppmuntrar och stöttar min ambition, och det är nästan overkligt vilket stöd jag får ibland, och det är jag oerhört tacksam för, så stort tack.